där är sloganen för mitt arbete, och det är sanning, frihet och kärlek. Och för mig så handlar sanning i det här fallet, det handlar om just de här röda sillarna. Vi vill sprida sanning, men för att göra det på ett effektivt sätt så bör vi sprida det allra viktigaste. Vi måste fokusera på det som är viktigt. Det finns 10 000 saker som vi inte vet, säkert. Finns det till exempel nanobottar i vaccinet som självreplicerar sig och sprids? Finns det det? Jag vet inte. Det är ju inte omöjligt, men jag tror inte det i dagsläget. Men det är inte det som är poängen. Poängen är att vi ska fokusera på det som vi vet. Det som verkligen vi vet. Vi vet att folk dör av det här vaccinet. Det är statistiskt bevisat att folk dör av det. Varför ska vi då springa runt och hålla på och prata om utomjordisk teknologi när vi vet att det finns bevis för att vaccinet är skadligt? Och vi vet bevisligen också att samhället tar inte sitt ansvar, de godkänner inte det, de tittar inte på det här, de svartar och mörkar, och vi vet det. Därför ber jag alla att fokusera på det som är viktigt här, det vi verkligen vet. Och sen tycker jag helt okej att man spekulerar, och det gör jag också, jag älskar att spekulera, men det är inte det vi ska nå ut till den stora massan med våra spekulationer. Så det är första, det är sanningen. Tack. Kärlek, det handlar om det här med de här svarta jackorna. Vi utmålas som infiltratörer. Och lösningen, det är helt enkelt att behandla alla människor med kärlek. Och ifall kärlek är ett starkt ord, så kanske det är med respekt och vänlighet. Så om det är någon som kommer till mig och säger att jag är i kontrollerad opposition. Det hände faktiskt, det var en kille på jag var nere på den här Celebration i Eksjö. Så kom det fram en kille till mig och sa bara: förlåt Mikael, det var jag som var den där som höll på att anklaga i ett halvår för att vara kontrollerad opposition. Men jag ångrar mig nu liksom. Men jag tittade på honom och så bara, men det är lugnt. Och då kommer det följden, sa han så här: jag respekterar verkligen dig Mikael för att du var hela tiden vänlig mot mig. Oavsett för att jag slog under bältet så var du alltid vänlig tillbaka. Och det var det som fick honom förstå också att jag inte var en kontrollerad opposition. Så vi behandlar alla med vänlighet. Så även om jag tror att många är kontrollerad opposition. Det är ju uppenbart att det kommer vara massor av falska ledare här. Den kontrollerade opposition, det är alltså de som betalar av Säpo, CIA och globalisterna för att komma in och låtsas vara goda. Låt oss säga att jag tror till exempel att Trump, han är kontrollerad opposition. Jag tror också att den här Twitter-agenten Musk, jag tror också han är kontrollerad opposition. I princip kan man säga att jag tror att nästan alla är kontrollerad opposition, inklusive svenska ledare. Men jag vet inte det. Låt oss säga att jag misstänker alla lite grann och jag pratar om det, men ytterst så ger jag alla en chans. Och jag kommer alltid göra det, och jag respekterar alla. Till exempel Max Winter, jag håller på att prata med honom hela tiden. Jag vet inte vad han står för, men jag respekterar verkligen hans arbete. Han har gjort massor. Och det är värt någonting. Sandra, hon har gjort massor av saker. Aida, hon har gjort massa saker. Det finns massor av människor här som blir anklagade. Men oavsett vad det är så måste vi bara behandla dem schysst. Vi måste behandla alla schysst. Till och med de här globalisterna som sitter där uppe och plågar oss. Vi måste hitta i våra hjärta på något sätt förlåtelse. Och bara göra vårt bästa för att skapa kärlek. För vi är inte någon motståndsrörelse. Vi ska inte vara en motståndsrörelse som håller på att attackera våra fiender. Utan vi måste konvertera alla fiender. Vi måste få dem på vår sida. Och är de på vår sida så är det ju vänskap och kärlek som vi vill ha, eller hur? Frihet,
Det handlar om organisation. Frihet är för mig att var och en måste vara sin egen ledare. Det finns inga ledare i den här rörelsen. Rörelsen har inga ledare. Det finns olika personligheter som gör olika saker, som jag, som Max. Och jag känner många bakom ridåerna som gör massor av saker. Men vi är bara, vi kanske är förebilder, men det är ni som måste lyssna på er egna hjärta. För att om man följer ledare så blir det bara kontrollsystem av det. Det funkar inte. Man kan inte vara anhängare. För att förr eller senare kommer den ledaren du trodde var den bästa bli hotad, bli mutad, bli mördad. Vad det än är för någonting. Vi har ingen nytta av att ha ledare, utan alla måste vara ledare. Och det som då ska driva vår rörelse internationellt framåt, det är just en kultur, en frihetskultur. Och för mig så handlar det om just de här sakerna. Sanning, frihet och kärlek. Låt oss sprida detta och göra det en kultur i Sverige. Och låt hela världen ta intryck av vår frihetskultur och anamma den globalt. Och på så sätt så kommer vi vinna. Det är min övertygelse. Tack så mycket. Thank you.